Okej, föräldrar och lösa syskon, varför vi behöver sin välling? Vad ska vi sjunga? Låt oss sedan gå igenom all det där och tråkiga processen, men du har låtit oss som att du vill att du sjunga din Länder i världens sång. Det börjar bli gammal. Det där är början av 1800-talet. Det här kan vara en snabb sådan. Storbritannien och Preussen, Rysslands imperium, två syskonens Lucia. Det är påvliga staternas lantbasiska rike och Jolfkabu och Botan. Ashanti Otor och Bunya Pobunyo, det hemliga romerska rike där bort. Det homi Bukhara, Selangor, Bambara, Osmanerna, Parma och Kong. Det är Republik Bayern, Centralamerika, Schleswig och Sachsen-Coburg-Gotha. Hertigdömen Österrike, drottning Victoria, adio rike Marata. Kinas imperium, Qing, Buddhan, Kalan, Roboku. Den vackra fria staden Bremen, Afghanska emirat, är den protektora, det var det vågade kalla Yemen. Tunga demena gomoki, var limmanu aranera, sultanets motiverna peran.